Då hälsar jag välkommen tillbaks till Riksantikvarieämbetets höstmöte 2020 som blev höstmöte 2021. Vi har ju en extra insatt programpunkt nu 12.45 och jag hoppas att ni har uppmärksammat det och att ni är med oss. Vi ska strax lyssna till kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Jag tror jag har en liten aning om vad hon kommer att säga, men jag ska inte gå några händelser i förväg här, utan jag vill direkt nu välkomna dig tillbaks igen till höstmötet. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket för det, Lars, och hej igen allihopa. Hoppas att ni har haft ett bra möte hittills, och jag vill också säga att jag är väldigt glad att jag fick möjligheten att inviga mötet igår och också att jag kunde få återkomma idag för den här extra insatta punkten. Det är nämligen så här att på regeringssammanträdet idag fattade regeringen två stycken viktiga regeringsbeslut som jag vet att många här är nog särskilt nyfikna på. Det första beslutet gäller förordnande som ny riksantikvarie och också då som chef för Riksantikvarieämbetet. För det är så här att Lars Amreus förordnade som riksantikvarie, det löper ut den 28 februari. Jag vet, Lars, att vi kommer att få möjlighet att tacka av dig ordentligt vid en digital avtackning som är planerad till den 18 februari. Så jag ska inte föregå alla ord om dig som jag tänker säga då. Men jag vill ändå konstatera att det är ju ett annat riksantikvarieämbete som du lämnar efter dig nu än det du kom till för 9 år sedan. Det är ju ett väldigt omfattande, väldigt gediget förändringsarbete som möjliggjorts under den här tiden, under din ledning. Du har steg för steg utvecklat den här myndigheten från en kulturmyndighet till en bred kulturarvsmyndighet. Och du har tagit myndigheten från en analog värld till en digital, inte minst genom möjliggörande av den digitala arkeologiska processen. Du har utvecklat ett välfungerande stöd till myndigheter inom det tvärsektoriella kulturmiljöarbetet och även till museer. Och det här är ett arbete som inte krävt bara lyhördhet för den politiska viljan. Det har ju också krävt kreativitet, handlingskraft, dialog och uthållighet. Så jag vill passa på nu och säga ett stort och varmt tack till dig, Lars, för alla dina ovärderliga insatser. Även om det är först den 18 februari som vi som sagt gör den ordentliga avtackningen av dig. Så med de orden så har det blivit dags för mig att presentera vem som får ta över stafettpinnen, fortsätta driva det här utvecklingsarbetet vidare och axla rollen som Sveriges riksantikvarie. Och det här är en person som är välbekant för många av er. Det är en person som kommer närmast från museisektorn där vederbörande har varit museichef för en stor museimyndighet. Personen har varit mycket aktiv i Centralmuseernas samarbetsråd och fungerat som dess ordförande sedan 2018. Dessförinnan har han varit verksam som universitetsdirektör och förvaltningschef vid Stockholms universitet. Och med den beskrivningen så vet nog många vem jag menar nu, att ny riksantikvarie och chef för Riksantikvarieämbetet är Joakim Malmström. Ja, Joakim är en erfaren chef och ledare. Har god erfarenhet från ledande positioner i statsförvaltningen. Han har mycket god förståelse för beslutsprocesser, har drivit förändrings- och utvecklingsarbete i de verksamheter där han arbetat. Och hans ledarskap kännetecknas av ett, vad jag ska säga, utpräglat sinne för ordning och reda, men utan att visionsarbetet för den skull går förlorat. Joakim har också en stor vana att företräda verksamhet, både internt och externt. Så varmt lycka till, Joakim, och jag ser verkligen fram emot när jag får möjlighet också att träffa dig i din nya roll framåt. Ja, innan vi går vidare i programmet och Joakim ska få chans att säga några ord så vill jag också säga en sak till. Jag nämnde ju att det var två stycken regeringsbeslut jag hade fattat idag. Och ni är säkert många som undrar vad Lars ska göra nu. Jag vet att många har ställt frågan direkt till dig också, Lars. Och jag har svaret som förklaras av det andra regeringsbeslutet. Regeringen har idag utsett Lars Amreus till ny överintendent och chef för Statens maritima och transporthistoriska museer med tillträde den 1 april i år. Och att ta över en sån museimyndighet i de här tiderna, det är en utmaning. Vi vet att Lars kommer att kunna axla det här på ett utomordentligt sätt.
Lars Amreus som ju har en gedigen erfarenhet av statlig förvaltning, ledarskap och en väldigt bred kulturarvskunskap i och med sina 9 år nu då som generaldirektör för Riksantikvarieämbetet och dessförinnan på Statens historiska museer också på Kulturdepartementet. Lars Grundberg slutar ju då den 31 januari och i avvaktan på Lars Amreus tillträde vikarierar Mats Djurberg, chef för Sjöhistoriska museet som överintendent och chef för den myndigheten. Så jag vill också passa på, det blir mycket tack nu, men jag vill passa på också att tacka överintendent Lars Grundberg för hans stora insatser under många år på myndigheten som också bidragit till att Statens maritima och transporthistoriska museer med Vasamuseet har blivit ett av Sveriges attraktivaste söksmål. Ja, varmt lycka till Lars, men också till dig Mats. Ja, med det så ska jag lämna över till er igen. Jag ska närvara på en presskonferens alldeles strax. Jag vill avsluta med att säga att jag är verkligen glad över de regeringsbeslut som tagits idag. Det känns väldigt bra att Joakim och Lars är beredda att axla de här viktiga rollerna för hela kulturarvssektorn framåt. Så tack! Varmt tack för de orden, Amanda, och varmt tack till dig och till regeringen för förtroendet att få leda Statens maritima och transporthistoriska museer. Det är ju en fantastiskt fin myndighet med många olika verksamheter som på olika sätt faktiskt knyter an väldigt mycket till sånt vi har jobbat med på Riksantikvarieämbetet. Så att det känns som en väldigt spännande utmaning som jag ser fram emot, verkligen, verkligen glädje mot att få ta mig an. Jag vet att du måste iväg på presskonferens, Amanda. Du kan, innan du smiter iväg kanske du bara kan notera att vi råkade hitta en person på gatan här utanför och han kliver in här nu. Joakim Malmström, som av en händelse har vi med dig här i höstmötet. Ska vi börja med den här klassiska sportfrågan, Joakim? Sveriges 32:a riksantikvarie i raden, hur känns det? Det känns fantastiskt spännande, hedrande. Jag är oerhört glad och tacksam över förtroendet från regeringen att få ta över som riksantikvarie och chef för Riksantikvarieämbetet. Och jag vet ju, som Amanda Lind precis vittnade om, att du har gjort ett fantastiskt arbete som min företrädare, så jag vet att jag kommer att komma till en välskött verksamhet som jag får chans att ta över. Så det känns verkligen spännande, jag ser väldigt fram emot det. Mm. Vad är det som har lockat dig att tacka ja till den här tjänsten, det här uppdraget? Dels är det ju... Minister nämnde ju att jag har en bakgrund inom universitets- och högskolevärlden, och de senaste 4 åren så har jag varit chef för Naturhistoriska riksmuseet. Men jag har också före dess en bakgrund som historiker. Jag disputerade historiker vid Uppsala universitet. Disputerade 2006 på en doktorsavhandling om gods och godsägande i Stockholmsområdet. Så historikern i mig jublar ju över den här möjligheten att få komma till Riksantikvarieämbetet och jobba med kulturarvsfrågorna här och jobba med det historiska perspektivet och hur viktigt det är. Sen som chef för Naturhistoriska riksmuseet de senaste 4 åren så har jag verkligen kommit in i och sett hur otroligt viktig kulturarvssektorn är, hur mycket den betyder för många människor i vårt land, vilken viktig roll kulturarvet spelar. Och möjligheten att få jobba då som chef för Riksantikvarieämbetet, få jobba med hela kulturarvssektorn, det känns oerhört spännande. Jag tror att samarbete, samverkan inom sektorn är en nyckel till framgång. Jag tror att det här är en sektor som verkligen, verkligen förtjänar att få all uppmärksamhet kring hur betydelsefull den är. Och med en gemensam röst, samarbete, så tror jag att vi verkligen kan lyfta fram hur viktigt kulturarvet är, hur viktigt det historiska perspektivet är. Och jag ser verkligen fram emot att få verka i rollen som riksantikvarie med medarbetarna på ämbetet, men också med hela kulturarvssektorn för att synliggöra betydelsen av det som vi alla gör. Ja, fantastiskt.
Och du själv då, apropå sportfrågan, här har vi fått höra två stycken avslöjanden. Jag tar över som riksantikvarie, men du går också vidare åt andra hållet. Du tar över som museichef. Dina tankar kring att ta över i den rollen? Det känns jättespännande tycker jag. Också utmanande såklart, vi ska inte glömma bort det. Alltså, vi lever i en pandemi, väldigt många, inte minst museer, har det väldigt, väldigt tufft nu. Och det gäller ju inte minst den myndighet som jag kommer att ansvara för då från den 1 april, ska jag säga, Statens maritima och transporthistoriska museer. Det är en myndighet som har ett väldigt stort ekonomiskt beroende utav Vasamuseet som ju vi alla vet är en fantastisk attraktion och en fantastisk tillgång för landet men och som genererar då betydande intäkter som såklart inte finns nu. Jag skulle väl tro att det är en av de myndigheter som drabbas hårdast ekonomiskt under den här pandemin i form av det här intäktsbortfallet och det är naturligtvis en utmanande situation. Men å andra sidan så känner jag har ju följt den här myndigheten under en följd av år. Den är inte helt obekant för mig och jag vet ju vilken fantastisk verksamhet man svarar för, vilken enorm kompetens som finns i dess alla olika delar. Allt ifrån Marinmuseum i Karlskrona till Järnvägsmuseet i Gävle, Sjöhistoriska museet, Vasamuseet. Och det här vidgade uppdraget som man fick också i relation till transporthistoria brett, inte minst i relation till civilflyg och till olika typer av vägförvaltningsfrågor och så, tycker jag också är väldigt, väldigt spännande. En sak som jag själv väldigt mycket brinner för också, det är ju kontakten med civilsamhället, alltså med alla dessa aktörer som arbetar ideellt för att bevara, använda, utveckla kulturarv. Och det finns ju en mängd sådana aktörer inom det breda marin- och transporthistoriska området. Och det ser jag särskilt mycket fram emot att få arbeta tillsammans med dem och hitta goda former för samverkan. För jag tror vi delar den bilden att det finns ingen som kan lösa alla utmaningar själv. Vi måste hjälpas åt olika grupper i det här kommande kulturarvsarbetet. Så att jag ser väldigt mycket fram emot det här uppdraget. Fantastiskt. Ja, jag ser fram emot att i min nya roll som riksantikvarie få chansen att samverka med dig och med hela kulturarvssektorn. Jag tillträder den 15 april och det ska verkligen, jag räknar dagarna tills dess. Det ska bli oerhört spännande och som sagt det känns verkligen hedrande. Så den 15 april och jag har redan fått här kringlan som jag kan sätta på kavajslaget här. Känns fantastiskt, verkligen roligt. Vad härligt, du är så efterlängtad och du är så välkommen till vår myndighet Joakim. Det känns väldigt fint att ha dig på plats här. Vi ska avrunda nu. Vi ska säga att du kommer tillbaks. Dagens sista programpunkt kommer du tillbaks, Joakim. Så att vi får samtala. Vi vet inte än vad vi ska samtala om, men vi kommer att samtala om någonting lite längre fram under eftermiddagen. Så att häng kvar med oss här under eftermiddagen också.